landet hela dagen. Jag ska gå till kossorna i hagen för att se om de har mjölk i magen. Vad du göra sen? Jag ska gå där åt en vän. Sen åker du väl hem. Aldrig åker jag väl hem. Jag ska koka soppa på en spik. Fånga lite abborre och sik. Och när jag är riktigt med torrig så ska jag meditera i en bit. Vad ska du göra sen? Plocka blåbär åt en vän. Sen åker du väl hem. Vi åker jag väl hem. Skulle alla hjältar slås och stenar, skulle vi kalas bli en arena. Sen åker du väl hem, det gör men gick jag sen. Och vad gör